And now I'm going to teach you some Swedish pickup lines. Tjena kexet, varför står du här och smular? Tjena kexet, varför står du här och smular? Gjorde det mycket ont? Gjorde det mycket ont? När det föll från himlen menar jag. När det föll från himlen menar jag. Snygga skosnören, ska vi hångla? Snygga skogsskölen, kuskelöda där. Hoppas att du kan hjärt- och lungräddning. Hoppas att det är ek- och lungräddning. För när jag ser dig tappar jag andan. För jag ser dig tappar jag andan. Tror du på kärlek vid första ögonkastet? Tror du på kärlek vid första ögonkastet? Eller ska jag gå förbi en gång till? Eller ska jag gå förbi en gång till? Jag begär inte att du ska falla för mig. Jag begär att du ska falla för mig. Men du kan väl snubbla lite? Men du verkar snubbla lite.